Hagefyra plus 100. Krön 250. Krön 50. Varning, öppen vänsterrätt i vägskäl, trångt. Det bettar på bra att göra det. 80. Höger 4 plus 80. Vänster 6 till höger 6, 60. Vänster 6 över krön, 80. Vänster 3, nyper 60. Höger 4 över krön, 100. Höger 6, 60. Höger 6 över krön, 120. Vänster 5 minus, varning smalt till höger 5, 200. Krön 50. Vänster 4 till nyper. Till höger 4 minus nyper. Vänster 5 minus lång. I krön 250. Det är bra, nu var du med i bilen. Höger 6, 100. Över krön. Vänster 4 minus nyper. Höger 3 minus 80. Höger 6 över krön 80. Vänster 5 minus den inner 50. Höger 5 över krön 40. Vänster 4 60 över krön. Höger 5 50. Höger 4 plus till höger 5. Vänster 6 50. Varning höger 2 smalt 60 här. Ops här. Öppen vänster 1 sten inner varning. 120. Krön till vänster 6 60. Vänster 5 över krön 200. Höger 4 50. Höger 1 i vägskäl hinder inner. Höger 4 50. Höger 1 i vägskäl hinder inner här. Radio vänster 6. 100 här nu. Höger 4 till höger 6 över krön. 80. Vänster 2 minus i vägskäl. Sten inner nyper. Sten inner nyper. 60. Vänster 5 minus 120. Höger 3 plus 50. Höger 4. 50. Vänster 4 minus över krön. 80. Höger 4 plus till höger 5, 120. Vänster 5 minus över krön, 60. Höger 5 över lyft, 50. Vänster 5 minus, 80. Höger 5 nyper något, 150. Långt krön, vänster 6, 100. Krön 80, höger 4 plus halvlång nyper 3. Plus halvlång, nyper 3 halvlång gör den. 60. Krön 80, vänster 2 förbi vägskäl 200. Krön 120, höger 5 80. Vänster 6 lång nyper 5 över krön, smalt 60, höger 4. Nyper smalt här. Höger 4, 150. Vänster 4 plus smalt 50. Höger 4 plus halvlång 50. Halvlång igen, 50. Vänster 5 minus 120. Höger 6, 100. Vänster 4 halvlång över krön 60. Höger 4 minus till vänster 5 över krön 150. Höger 6 100. Vänster 4 nyper över krön smalt 50. Höger 4 50 är efter höger 4 100. Höger 5 över krön mål 100. Till stopp.